I dagens avsnitt så ska vi börja skruva ihop. I dagens avsnitt så ska vi sätta ihop motorn, den nya 2,3an. Den här. Jag har ju, som ni kanske har sett i föregående avsnitt, bara smackat i kolvar och stakar och vevaxel, målat blocket, gjort i ordning och så. Men idag så ska vi ge oss på att fortsätta med det här. Mer. Så mycket det går utan att ta loss den ifrån motorstativet, vilket gör att vi inte kan sätta på ena sidan här då. Men det är lugnt, det kan man ta sen, det är inte viktigt. Det är bara en liten detalj här som kan bli problem med toppen. Vi väntar med det. Men vi kan sätta på hela transmissionssidan här. Och vi kan sätta på toppblock. Det skulle vi vänta med. Vi kan sätta på hela transmissionssidan i alla fall. Så får vi se hur långt vi kommer. Vi kan prata lite om framtiden på jorden. Det är vad vi kan. Det saknas ju prylar. Fattar inte varför jag inte bara går igenom allting som jag beställer och verkligen funderar en extra gång på om jag har allting när jag sätter igång. Jag saknar den här kedjeskenan som går till kamkedjan. Den böjbara, eller den ledbara, den som är ledad. Den som sitter typ lagrad, man ska säga. Så, jag måste klyva den här besten. Jag måste riva isär den. Ja, det är bara att sätta igång då så att jag kan... Vi ska ju ändå riva isär den och plocka ur och kolla hur det ser ut. Jag är så nyfiken på den där skadan i den här cylinderloppet. Så att det är väl lika bra att sätta igång. Jag kommer ju inte framåt utan att ta isär den. Så vi sätter igång direkt. Nu ska vi se här. Jag torkar bort lite olja där, för det såg ut som att det hade ett hål i kolven där. Ja, nu ska vi se om det går att snurra. Vad var det där? Kopplingen har gått sönder också. Coolt! Det måste vara en dålig bil alltså. Ska vi se. Där har vi det. Där har vi skåran. Syns den? Jajamän, den syns i bild.
Det där är inte bra. Det där drar upp olja. Och det är på båda sidor. Det är där och där. Intressant. Jäkligt intressant. Jag undrar vad det är som har hänt. För det syns inga skador uppe på kolven. Jo, det syns viss skador här. Där har vi det. Där har vi bitar som har hamnat i kläm. Och även där borta. Och så har de fastnat då och slitit hål i loppet där. Coolt! Grymt! Ja, det där var ju kul att se. För en annan så kanske det inte är så roligt att se. Men jag visste ju att det var ett haveri i motorn långt tillbaka. Så att jag bara väntar på den dagen det ska gå sönder vid något jäkligt opassande tillfälle. Men det har det inte gjort. Så tyvärr så vann jag över motorn. Men det var riktigt roligt att få se skadan här i. Vi kommer ju plocka isär den här mer framöver här. Men först och främst så ska jag riva loss transmissionsskåpan här. Kom åt den här skenan. Och kunna sätta ihop min nya motor. För det tycker jag är så mycket roligare än att plocka isär det här. Men givetvis så ska vi också plocka isär det här. För jag vill se hur illa det är. Nu ska vi se om vi kan få bort den här när tråget sitter på plats. Ja. Olja. Det droppar olja. Här ser man hur man kan göra om man vill vara väldigt lat när man sätter ihop en sån här motor och vill bli av med balansaxlarna. Då kan man låta spännaren sitta kvar. Skenan, hjul, drev, allting sitta kvar. Man bara helt enkelt fimpar kedjan. Då blir man av med allt det här. Men givetvis vill man ju vara seriös, va? Här är skenan som vi vill ha. Begagnad och fin. Flytta på er. Så! Nu kan vi slänga den här skiten. Det var bara den jag skulle ha. Så! Nu har jag spolat av bilen och den blev grå. Nej då. Jag hade satt det på. Jag gjorde rent och sen så sprutade jag på lite färg som jag hittade bara. För att få lite grund på det. Lättare att se saker som jag vill fixa till också. Sen har jag börjat med det hemska uppdraget här. Att öppna upp hela kabelstammen. För att klura ut vad helsike det jag hållit på med. Jag har ju dragit kablar tvärs vir och varro överallt här. Den enkla vägen, typ fågelvägen, här dragit kablarna. Och då ser det ut så här när man öppnar upp. För den som inte har prövat det så kan jag rekommendera att olja in kablage och kabelstammar som är tejpade med vanlig eltejp funkar alldeles utmärkt. Det är också kul. Men allra helst sån här härlig vävtejp. Den blir jätterolig när den blir oljig. Så det rekommenderar jag. 10 poäng.
Så, jag tror det här får vara slutet för kvällens avsnitt. Därför att jag börjar bli väldigt trött och det är sjukt kallt där ute. Vad har vi gjort? Vi har plockat ur motorn. Vi har gjort lite rent i motorutrymmet. Vi har påbörjat kabeldragningen. Ursäkta. Vi har börjat riva isär den gamla motorn och sett över skadorna. Det var precis som jag förväntade mig. Jag har börjat få upp en liten plan för vad som kommer hända här. Och jag ser jättemycket fram emot säsongen. Det kliar verkligen i fingrarna att bli klar med det här. Även om det har varit väldigt mycket mer köra än skruva på den här bilen. Sjukt imponerande. Ja, jag har inte så mycket mer faktiskt. Jag hoppas att ni tycker om de här avsnitten. För att det är ganska låg effort av mig. Jag liksom ställer kameran, snackar lite och sen skruvar jag. Och sen fyller jag i lite grann emellanåt. Jag är mer introvert än vad som kan verka. Jag tycker det är lite jobbigt att stå och prata. Jag vill helst bara göra det jag håller på med. Det hade varit mycket bättre om någon står och filmar när jag jobbar. Och liksom ställer frågor och sånt. Då hade det flyttat på lite bättre. Men jag gör så gott jag kan och jag hoppas att ni tycker om det. Hur som helst, fortsätt prenumerera och kolla på de andra videoklippen jag har på kanalen, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!